Hej igen, alla glada och alla sura. Nu ska jag vandra ner för den här lilla vägen som jag brukar göra när jag kommer hit. Till den här delen av skogen. Den lär så gå ner här bakom mig, bort över här som ni ser. Och då kom man till en koja faktiskt. En bit bort här, så att det är bara att hänga på. Ska vi se vad kojgubben hittar på idag för några dumheter. Om det blir några snokar och abborrar eller om det blir några murtar och huggormar istället. Kan det bli. Den som äter bäver får se. Men först ska jag leta mask. Jag kanske ska prova att äta lite idag sen. Så några maskar vill jag gärna ha. Det finns här nere precis. Ungefär en 75 meter härifrån. Så bara hänga på, så kör vi idag igen, den 28 augusti 2024. Då kollar vi in temperaturen för idag. 23 grader skuggan i skogen. Det är ganska okej för att vara den 28 augusti. Men det är ju sista rycket nu, misstänker jag. Det lär inte bli så många dagar till som är så här liksom. Så då får man passa på. Då kan man inte sitta inne och uggla eller vara på något jävla skitjobb och dra in massa skattepengar till det här jävla skitsamhället. Det går ju inte. Utan då ska man vara ute i skogen och sköta sitt. Och vara helt oberoende från massa byråkrater, myndigheter och politiker. Så därför ska jag alldeles strax börja meta. Det är grejer det. Riktigt trevligt på vattnet idag också, ser ni. Inte stora vågor att prata om. Bara små krusningar mer eller mindre. Sen är det väl inte så många fiskar som slår vad jag kan se just nu, men det är man ju van vid att ibland nappar det fast man inte ser fiskarna och ibland är det tvärtom. Så att det är som ett stort jävla lotteri alltihopa. Men så ska det vara också. Det är ju på naturens villkor det handlar om. Så är det. Här har då någon fågel av något slag kalasat på en kräfta, tydligen. Så här ligger bara kadavret kvar. Så kan det gå om man är kräfta ute i skogen och sjöar och i vatten överallt. Inget lätt liv det inte. Är det inte fåglar så är det korkade människor som käkar de här äckliga djuren. Ja, hårt liv. Här har vi då en gammal blomkålsvamp som är lite övermogen. Så den är inte mycket att hålla på med. Den får stå här och förmultna så bäst den kan. Tro det eller ej, men det verkar som vi fick en liten
en liten fisk och fastna till slut. Även om det är jädra dåligt fiske idag. Så vart det en mört till slut. På en 15-16 ungefär. Fasan, han har svalt hela kroken, säger jag. Ja, jag ska försöka vara så snäll som möjligt. Men det är skönt. Jävla lång tid har tagit. Vi har suttit och metat här i 3 timmar något nu, tror jag. Nu som först fick jag den första. Men man måste ha lite tålamod när man är ute i skogen och i naturen och vid sjön. Och vad fan allt det nu heter här ute. Det måste vi testa, vet du. Släpp era mobiler och gå ut i skogen istället. Konstigt nog så var det en liten fyrre dutting till. Och det var ju en siklöja den här gången. Det var ett tag sedan man fick en sån faktiskt. Så att jag förstod att de var här ute, för de är jävla duktiga på att käka maskar från kroken. Men nu fastnar den. Så nu kan han inte göra så mycket mer väsen för sig den här gången. Men snart är han fri igen. Här har vi då min kompis siklöjan då, så man kan klappa lite så här man vill. Ingen större brådska att ge sig ut. Du och jag, siklöjan. Du och jag. Simma lugnt. När man går så här ute i skogen så blir man ju alltid förundrad över så jäkla vackert överallt. Den härligt gröna mossan och alla vackra träd. Och ja, det är sagolikt alltså. Man blir nästan lite rörd av den här vackra naturen vi har. Så enkelt, så naturligt. Det måste ni uppleva om ni inte har gjort det, kan jag säga. Oj, oj, oj. Den här firren går inte av för hackor alltså. Kolla här alltså. Vilket monster. Den var inte stor. Men det var lika fin som de stora. Jäkla fina fiskar de här abborrarna alltså. Riktigt vackra saker.
Fick ju, jag har fått en fisk av varje så än så länge. Ja, det är bara gäddan som inte har fått det då, men det vet jag fan, det vill jag inte ha egentligen. Så alltså en mört, en siklöja och en abbar eller tvärtom i någon ordning, jag vet inte. Det är ju schysst som fan tycker jag. Även om det tar ju lång tid och dåligt fiske så. Jag är mer än nöjd. Kolla här så får ni se en riktig larvig pryl. Den där. Ja. Lite problem att ta sig fram här på berghällen. Vet inte var. Jag är lite dålig på sådana där. Om det blir en fjäril framöver. Eller om det blir något annat märkligt djur i Guds hage av alla djur som finns. Jag har ingen aning. Men de är ju fräna. Så länge man slipper få dem på sig. Eller något sånt där. Ett betryggande avstånd så är det okej. Jaha. Nej. Ja, kanske. Men i alla fall så är det dags nu att avrunda denna del av Kojgubben 73. Ja, tänk vad tiden går. Oj, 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 oj. Men det är kul. Kul att vara ute i naturen och vara en del av universum. Eller vad fan nu man ska kalla det för. Testa det. Jag kan lova er, det gör gott för själ och kropp och allt annat. Förstår att det är lite sorgligt nu när avsnittet är slut även denna gång, men don't you worry. Det kommer ett nytt avsnitt. Jag lovar. Det dröjer inte så jättelänge, va? Så härda ut. Var starka och torka tårarna nu ordentligt. Så va. Det är så det är. Det är ju tråkigt och jobbigt att skiljas åt, va. Det är det ju. Men det kommer en annan dag. Som en viss Johansson sjöng en gång i tiden. Så att det bara härda ut. Härda ut. Härda ut. Tre fiskar idag. Helt okej, trots en lång fiskedag. Solen börjar nu nästan försvinna. Så nu är det dags att åka hem och redigera just den här filmen som vi tittar på just nu. Så vi ses en annan gång, misstänker jag. Och hoppas jag verkligen. Så får vi se vad som händer då. Man vet aldrig när den här jävla galna kojgubben håller på här ute. Eller någon annanstans runt omkring här i Sokna. Så ha det så bra. Shut up.